Ja, det var någon gäst som utövade dödshot. Ja, ni vet. Ni vet vad som händer. Den finns kvar på YouTube. Nej, men ni tog bort den så snabbt så jag kommer inte ihåg det. Nej, det var inte så snabbt. Ingen märkte. Ingen märkte. Nej, det var... Det hade kunnat bli en rätt stor grej, tror jag. Om ja, det hade, alltså, hade det varit kvar en stund. Det var smart att kringlan och be om att få ta bort det. Ja. På eftermiddagen. Ja. Han vaknade. Men han hade blivit av med 6 jobb. Fan, vi kanske får ta bort den här. Folk kan märka det. Han ringde mig typ efter lunch och bara, du, kan vi ta bort den här? Jag bara, ja, det är inga problem. Han trodde inte att det var någon annan vaken ändå. Naja. Det är väl ingen som lyssnar på det här? Det här gamla sketna. Han trodde kanske att alla hade druckit grappa. Alla i Sverige hade druckit grappa hela natten. Ja. Men de ligger säkert och sover alla. Fram till 12. Alla är som jag. Det är som man tänker liksom, det här är... Hade ni någon överläggning innan ni postade? Ja, ja. Han var liksom där ute vid köket, vid det utrymmet. Och jag var så här, Jesus, fan du vet, man var lite så här, oj. Det var inte en vanlig morgon. Och han bara, nej, fan du. Och jag var så här, om du är okej med allting, då släpper vi det så här. Han bara, ja. Ja, för fan. Jag är okej med det här ting. Och sen åkte han hem och så ringde han sen efter lunch. Bara, du, kan vi... ta bort det där för att, ja, men som Albin sa, nu har jag förlorat några jobb här. De börjar ringa från olika teatrar och avboka mig. Du skulle inte kunna klippa lite i den podden. Så vi tog bort typ en halvtimme eller något sånt.